Hej! Jag heter Viktor och kommer vara kurator till hösten. Kommer vara högsta verkställande tjänsteman och sitta heltid med de här otroligt trevliga personerna. Jag heter Elin och är prokurator. Det innebär att jag är ansvarig för Helsingkronas ekonomi på heltid, precis som de andra. Hej, jag heter Anton. Jag kommer vara källarmästare här på Helsingkrona till hösten. Som källarmästare så leder jag Helsingkronas dagliga verksamhet i form av våra restauranger och klubbar. Och även jag sitter ju som sagt heltid. Välkommen till Helsingkrona. Som ni ser så är det lite rörigt här just nu i och med att det är en byggarbetsplats, men det kommer bli grymt fancy sen när det blir färdigt, så det ska bli kul. Jag läste civilekonom på Kamp. Jag har pluggat ekonomi nu, men jag ska bara plugga flygplanskap till hösten. Information och kommunikationsteknik. Teknisk matematik. Samma här. Här ska det lag. Familj. Jag säger att det är de som jag umgås med här och de har tagit med sig fram. Det handlar om så mycket hjälp. Det är Hammarland nu också. Jag fanterar jag och fanterar. Jag spelar väl med att ta på saken. Det är en familj nästan borta vården hemmet. Man blir väldigt nära efter åren och det är en bra. För mig är det främst fredagspubbarna, Fredmans, efter skolan. Det är alltid lika skönt att kunna efter en hård vecka när det är helt njuta av god mat och gå hem. Helsingkrona is a bunch of people all getting together and just throwing amazing parties. It's just so much fun. Jag tar familj igen, faktiskt tror jag. Gemenskap. Glädje. Tandem 2012, skulle jag säga. Ja, det är väl den bästa intrycket vi har. Danger zone. Hej, det är vi som är Helsingkrona Storvishfest. Det här är Jocke. Och det här är Mickan. Nu inför höstens Novichperiod så har vi sjukt mycket roliga grejer planerat för dig som Novich. Det kommer allt från fester till filmkvällar och en massa andra överraskningar. Schemat för alla aktiviteter ligger på vår hemsida. Se också till att vara på plats i Lund i tid så ni får vara med på allting roligt. Vi öppnar vår utställning måndag den 27 augusti. Vi ses i höst! Ha det bra!